Så, nu är motorn monterad. Nästa steg blir att göra ett avgasrör. Kommer göra ett överliggande som kommer gå på den här sidan. Så som det är original. Då har jag tagit svetstråd, inte just den här men likadan. Det är tillsatsmaterial till tyggsvets. Klipper man den i längd, lika lång som pipan kommer vara. Och så böjer man den efter ramen precis så som man vill ha den. Sen har jag skjutit på den här skivan här. Det blir alltså motsvarande kon nummer 18, den där i diameter. Det är den största och då har jag sett att den går fritt. Så pipan borde få plats. Sen har jag fört över alla måtten. Jag har mött alltså sen på svetstråden med linjal och gradskiva. Och så fört in de måtten då i mitt Excel-dokument för pipan. Så vet jag hur konerna ska vara. Och sen skriver jag ut mallar från datorn. Och tejpar ihop. Så nu ska jag bygga en pipa i papper och kolla att den passar på hojen. Så de här som jag nu har tejpat ihop med varann. De har alla samma vinkel. Så alltså från nummer 1 till 6. Samma vinkel, de tejpar ihop med varann direkt. Och sen passar jag ihop det här med varann mot ramen. Så där någonting. Nu sitter den ihop. Och ja, den passar väl mot ramen. Det går ju att vrida konerna lite allt eftersom när man bygger den, men den sitter nog bra i alla fall för att jag ska vara nog självsäker och skära ut allt det här nu i plåt istället och börja valsa konerna. De här kanterna här, när jag har rullat den här till en kon så vill jag ha kvar lite material på kanterna här, för då kan jag köra mot slip sen med slipmaskin, så får man den helt plan så det inte blir några glipor mellan konerna sen. För hur noga man än ritar den här i datorn så får man inte det så noga när man skär ut det med rondell ur en plåtbit. Så jag vet inte, jag jagar inga 100 delar. Men typ så att det här strecket blir kvar, tänkte jag mig. Tar jag resten sen. Blir det ändå fel? Fan, är man dum i huvudet eller? Fast den här kommer ju svänga vänster, det står ju L2 där, men den här vill ju inte åt höger. Hur fan ska plåten gå förbi en sån här sax? Den är ju... Nej, jag kör rondell, den vet jag hur man svänger med i alla fall. Skitsamma. Åh! Oj, är det nummer 2 då där? Det är nummer 2. Ska du göra pipa? Åh fy fan. Så, då är de utklippta grovt. Måste slipa till lite grann, få bort alla grader. Nu ska jag valsa dem, svetsa ihop ändarna. Sen blir det att slipa ner svetsen lite, kanske valsa igen. Och sen slipa de här långa sidorna mot en skivslip.
ja, nästan klar. Så måste jag gå in från andra hållet. Ja, det får bli som den blir då. I helvete. Stått och banka på såna här små grejer och så kom jag på att jag har svarvat koner av en induktionshärdad kromstång just för det här när jag ska bygga den här pipan, och så glömmer jag bort det. Så där, nu är konerna grovvalsade. Efter man har gjort det här får man klämma ihop dem på något sätt så de sitter helt an, så det inte är något, man får inte se, eller ja, det är väldigt bra om man inte ser något ljus igenom, att kanterna är helt raka och mot varandra. Så svetsar man ihop den och punktar dem och sen valsar man igen för att få den helt rund. Det är planen i alla fall. Sen om det funkar vet jag inte. Annars har jag, här är ju andra konen som jag svarvar, den har jag haft kameran på, och sen den där konen, och ändå glömde jag bort dem fast den här står här. Ja. Så nu är alla koner svetsade. Ändarna är svetsade ihop. Så att, ja, det är en kon. Det jag håller på med nu är att jag slipar ner svetsfogen lite grann. Så att den är max lika tjock som själva basmaterialet. Och sen valsar jag dem igen i plåtvalsen. Så de blir runda och fina. I alla fall så runda som den här valsen gör dem. Sen efter det ska jag slipa dem mot skivslipen. Jag gav mig med den där valsen, det funkar inte för mig. Men den här konen som jag har svarvat, den verkar funka bra. Att knacka dem mot så blir de runda. Eller åtminstone lika skeva, för de verkar passa mot varandra delarna nu. Så jag kör på den istället. Här kan man se vad jag menade, man ser igenom här. Varför jag lämnade så här mycket, så ska jag slipa det mot skivslipen sen. För har man typ en Ford Ka, då kanske man kan köra igenom här fortfarande. Så jag försöker svetsa igen det på 1 mm plåt, det är inte så lätt. Så nu är alla koner, alla bitar så runda som de förhoppningsvis behöver vara för att passa bra med varann. Jag har slipat till ändarna. Så det jag måste göra nu, vet jag av egen erfarenhet, all spritpenna som finns på de här nu, den måste bort. Om jag nu kör med stålborste eller aceton eller vad som, spelar ingen roll, men annars kontaminerar det svetsarna. Dra mig baklänges, vilket jävla bängel. Och då var det de här igen. Ju större bitarna blir desto värre är det, för det är svårare att få dem att passa bra mot varann.
Och det är svårare att hålla ihop dem så att de sitter bra när man ska svetsa ihop dem. Det är någon idiot som har delat upp pipan i så många bitar så det ska bli snyggt. Ska jag svetsa med vänster hand? Det här kan bli spännande. Ja, det blev spännande. En halvtimme för att passa in en bit. Sen kommer man prova på hojen och så passar det inte. Så är det bara att kapa isär. Så. Nu är headern i en bit. Och så kommer de här. Vi har en belly här. Kameran dog, men jag har bara svetsat ihop headern med halva diffusorn nu. Kommer andra halvan av diffusorn här. Och de skulle ihop så där. Cirka. Fan. Det är inte lätt att bygga såna här alltså. Oj, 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 oj. Det här var ju ingenting. En sak när man tillverkar sånt här. Den här är inte rund. Den här är inte rund. De ska vara det. Men försök göra dem runda, det är inte så jävla lätt. Då gör man dem istället så de passar mot varann i en viss orientering. Som är precis lika ovala, lika orunda. Här passar den ganska bra och det blir perfekt på ramer också. Så här får den sitta. Vrider den så här kanske och ska svetsa fast den här, då har man världens glipor. Nej, det kunde jag ha klurat ut att det inte skulle gå. Nej! Men fan. Det är så roligt att bygga pipor. Det här går ju för fan inte att hålla på. Vad är det här jag håller på med? Inte optimalt. Men vad fan hände där? Jag tar det här efteråt. Fall någon undrar så använder jag bara 0,6 mm tråd från MIG-svetsen. Ja, det här gick ju inte så bra. Den här själva första lilla biten har blivit icke rund. Jag har haft den så här på den här konen medan jag har svetsat den på ovansidan. Då måste jag ha haft lite för mycket tryck på den eller någonting. Så den blev oval. Jag försökte klämma tillbaka den lite med en polygrip men det blev inget bra. Den är inte rund. Så jag svarvar en ny i seghärdat stål istället. Så nu ska jag byta ut den. Det är jobbigt för det är något glapp i min svets så jag ser inte. Nu står det att det är 7 ampere men det står det vad jag än ställer den på. Så jag måste typ gå på känsla. Se vad som funkar bäst. Jag tror den är på ungefär 35 ampere. Kanske någonting sånt nu. Borde vara bra. Sådär. Nu är det bara kvar sätta dit den här lilla biten av buffen, den allra sista biten innan stingern. Anledningen varför jag delar den i 2 bitar buffen så här, eller ja 3, men det är för att den här skulle få plats i rundvalsen, men det hjälpte inte så hemskt mycket så jag vet inte om jag kommer göra det i framtiden.
den här biten här måste fimpas av en bit så den blir större i diameter så jag kan skjuta in stingen i den. För jag tror att jag ska ha stingen in kanske hit någonstans. Så den går in i pipan en bit. För det drar ner ljudvolymen väldigt mycket. Har jag hört i alla fall. Jag har inte provat det själv någon gång. Men jag tänkte prova nu. Så här kommer det bli. Så långt sticker den ut, alltså det är ungefär cirka 50 mm där. Så blir den så här och så svetsar ihop alltihopa. Så nu sitter den på plats här på hojen. Fjäderfästet passar. Får dra ganska hårt för att få dit fjädrarna så jag tror inte det kommer vara något problem. Den sitter lite felorienterad men det gör väl ingenting. Sen fästet som jag just gjorde sitter där inne. Den går sen via ett stag upp och sitter med en vibrationsdämpare fast i ramen. Sen ska jag fortsätta på stingen, bygga med små sådana här bitar tills man får den i rätt vinkel. Så, nu har ljuddämparen kommit i poster. Köpte Stage 6 RT ljuddämparen på 2-stroke. Av alla ljuddämpare så var det här den med störst in i diameter. Den är på 23 mm. Så därför tog jag den. Sen märkte jag en sak som jag inte har upptäckt förut på den här. Satt en sån här höjningssats på den här. Sitter monterad nere på stötdämparen. Den här gör att stötdämparen får en brytning åt ett håll som inte den ska ha. Eftersom att den blir motad. Det här är livsfarligt. Jävla skräp. Och så ändrar man även vinkeln såklart. Om du höjer den bak så kommer ju vinkeln bli fel på framgaffeln. Så den försvinner. Och det var viktigt för mig att göra nu. Eftersom att annars kanske röret blir fel. Så tycker jag om dem. But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you, Så, då är den biten gjord. Och så har jag knackat i en bit sånt här rör. Går i 10 mm ungefär. Sen blir diametern i den här adaptern samma som röret. Den kommer svetsas dit. Så kommer det vara 2 O-ringar som tätar här. Ska jag ge motsvarande som går utanpå den här och svetsas på nästa rör som går iväg. Så, den är ju färdig. Den kanske jag visade redan. Så svarvar jag en motsvarande andra sidan. Och så har jag tryckt på ett rör bara.
Det här röret, det är lite större diameter på det här. Det kommer gå hela vägen dit bak sen. Det står till och med vad det heter. Det är någon slags klädstång som jag hittade. Så ja, det är väl bara att svetsa ihop. Sen kommer de här sitta ihop. Så. O-ringar i spåren. Och så en fjäder som håller ihop det. Gjorde en fläns som ska mot ljuddämparen. Och så kapa till en rörbit som går därifrån. Ska jag punkta ihop dem nu, tänkte jag. Så, nu har jag jobbat på lite utan att filma, för det är väl mest samma sak om och om igen. Så nu går röret hela vägen härifrån och till ljuddämparen. Och jag har försökt få det att i alla fall på ett ungefär följa den här kanten. Det är röret. Så det blev nog bra det här. Så ska det ett fjäderfäste hit. Men jag tänkte först börja helsvetsa. Så att helsvetsa de här. Ja, hela vägen, varenda skarv. Allt är bara punktat. Gjort en logga. Jag har bara haft en mall som jag klistrar på hit och så etsat in med saltvatten och strömskåp. Ja, den lever i alla fall. Avgasröret verkar hålla tätt, precis som det tydde på när jag körde i ett vattenbad med tryckluft. Läckte ingenstans där heller. Måste ställa in förgasare, tändning. Nu fick jag med provstarten i videon i alla fall. Ja, slängde in några munstycken i den. Det var ingen hög fart alls och en omärkt låg fart. Så jag har gått på magkänsla. 250 hög fart och en 20 i låg fart.